Yes! Survivor! Yeah. Ser jag inte om jag får något. Va? Thank you.
ner. Mycket ner. Thank you.
fram. Hur ska jag komma över? Ja. Hur ska jag komma över? Jag kommer aldrig gå. Nej, tror inte jag heller. Ser ut som en bro där framme. Yes! Ja! Jävlar vilket håll! Jag
Så går det när man är ute.